Jag tycker det är beklagligt att det har gått så långt ner i åldrarna med dopingen. Min son till exempel, han är 5 år gammal, fullt med finnar på ryggen och jättemörkrutt. Pappa, ska vi titta på Alfons nu? Så när jag har pratat med hans tränare, jag lovat inte köpa mer sån här skit. Det är inget bra.